Som stadsutvecklingsminister så har jag varit här och fått information om samarbetet Älskade stad. Och då är otroligt imponerad. Som tidigare kommunpolitiker har jag hört talat om otaliga projekt där man har försökt få ihop sitt logistik och samlokalisering. Och misslyckats. När städerna blir tätare med mer människor och ökade godsflöden så kommer vi få mer konflikter om ytan i staden. Och människor kommer inte acceptera att ytan tas upp av parkerade bilar eller stillastående lastbilar. Vi vill ha de ytorna att gå och cykla på, platser för grönska och barn att leka på. Det är det vi vill ha de gemensamma ytorna i staden till. Idag har jag lärt mig att nyckeln här är förtroende. Ett förtroende som kan bygga nytta för många, både ur miljösynpunkt med minskad buller, minskad trängsel, men också effektivitet för de ingående parterna.